Ja, John Alvbåge, klar för Sirius. Hur känns det att vara här? Det känns jättebra. Väldigt roligt. Vad var det som fick dig att vilja komma hit? Utmaningen att ta mig an Sirius-tröjan här helt enkelt. Och få komma tillbaka till Allsvenskan. Och som sagt, Sirius känns som ett väldigt spännande lag och det var en för bra möjlighet för mig för att tacka nej till. Nej, men Sirius är ju ett riktigt stabilt lag. Jag har ju bara det egentligen konkreta minnet i min skalle här från när jag var med och spelade i Svenska Cupen med IFK mot Sirius och vi blev utslagna i 2015 eller om det var 16. Jag minns inte exakt, men det var väl samma år ni gick upp. Eller vi gick upp, hur man nu säger. Men så jag har bara ett minne av att det var ett väldigt tufft lag att möta och att det är ett bra lag. Men vad kommer du bidra med till laget? Det är svårt att snacka om sig själv sådär. Det får vi se. Men jag har ju ganska många års erfarenhet och jag vill bara komma in och vara mig själv och så hoppas jag att det är uppskattat. Jag ska försöka visa istället för att snacka om det. Så, men jag tror jag har mycket att bidra med.